Hej och välkomna, gud vad varm det var, till den sjätte vloggen i den här vloggveckan. Näst sista dagen. Alltså jag har sovit så gott i natt. Jag har inte sovit alltså en hel natt på, jag minns inte ens när senast var. Men alltså jag har sovit hela den natten, jag tog en sån tablett igår och sen så är det ingenting som har väckt mig. Den här natten. Den enda gången jag har vaknat, det var när mitt alarm ringde vid 7 i morse. Men det stängde jag av. Och sen så sov jag till 11:30. Jag ska dricka mitt kaffe bara. Sen så tänker jag att vi gör lunch. Är det flera som har problem med alltså YouTube-appen på TV:n? För alltså vår funkar typ aldrig. Och så brukar det komma upp så här felmeddelande med att typ att den inte är ansluten till internet, vilket den är, och routern står liksom precis vid tvn typ. Och det är aldrig problem med några andra appar, utan det är alltid YouTube-appen. Jag visade hur man gjorde i första vloggen den här vloggveckan, så om ni har missat receptet på detta så får ni kolla på den. Jag ska få på mig lite smink nu, för idag så ska jag fota en ny profilbild. För att jag vill ha en ny profilbild på min YouTube-kanal. Jag ska även passa på och filma in en TikTok. Där jag testar den här mascaran som jag visade i några vloggar sedan. Som jag har köpt från Essence. Jag ska testa den idag och så blir det en TikTok på den. Så glöm inte att följa mig på TikTok. Jag har faktiskt börjat experimentera lite med min bas. Med att jag använder mycket mindre produkt. Bara för att se hur det blir. Och jag har varit ganska nöjd med resultatet än så länge. Idag ska vi testa den här 46 kronor som ska vara från Essence. Så, då var jag färdigsminkad. Jag fixar faktiskt mitt hår lite också. Eftersom att jag ska ju ta de här profilbilderna. Och mascaran är på. En del av TikToken är inspelad. Jag ska ju spela in ikväll för vi ska se om den här mascaran håller hela dagen. Jag ska faktiskt ta bilderna med den här kameran som jag har filmat med. Så jag behöver bara fixa så att jag kan filma med en annan kamera. Jag tycker inte alls om att filma med den här kameran som jag använder nu. Det är min systemkamera, för den har inget autofokus och ja, det är jättesvårt att få till någonting bra med den kameran. Men min systemkamera är över 10 år gammal, så den går liksom inte att koppla ihop med mobilen och sånt här. Och när jag tar självporträtt tycker jag det är mycket lättare om jag kan koppla ihop mobilen med kameran så jag faktiskt ser vad jag fotar. Och det kan jag göra med den här. Jag tänker att jag ska bygga upp ute på balkongen. Där jag tror jag ska fota där. För att det är bra ljus. Även fast det är tråkigt ljus idag för det är väldigt grått. Så det blir väldigt kalla bilder. Nu har jag tagit väldigt många bilder så jag tänker att jag ska importera det till datorn och så kollar jag där, för att det är alltid svårt att se. Det är så jävla litet så jag ser ändå inte. Och så slipper jag filma med den här, för alltså det är helt värdelöst. Alltså jag kommer tänka på det. Det är mer än 10 år sedan jag köpte den här kameran. Hur sjukt. Alltså den är ju fortfarande jättebra till att ta foto och sånt med. När det liksom är jag som kan styra den. Men just i typ självporträtt och sånt så är den här kameran bättre. Precis det, tack. Det här är lite fusk. Alltså det är helt sinnessjukt hur osymmetriskt mitt ansikte är. Liksom kolla på den här bilden, alltså det hela, den här sidan av ansiktet bara fucking hänger.
Jo, du är så fin. Du är så fin. Du är så fin. Och så fin. Och så fin. Har du fått vinterpäls? Jo, du är så hårig. Ja, hårigt litet skogsmonster. Är det du? Alltså jag orkar inte med mina minneskort och kamera. Alltså allting är... Det är någonting fel på allting. Men... Så jag filmade precis en massa grejer som försvann. Och så kommer ett felmeddelande fel på minneskort. Det är inte säkert. Ja. Nu har jag i alla fall bytt till ett annat minneskort. För vi hoppas att det går bättre. Men det jag gjorde, det var att jag la in en tvättmaskin med mörk tvätt. Och mitt, när jag skulle spela in och säga att jag skulle sortera tvätten, så la allting av. Men det tänkte jag göra nu. Jag har ju tvättat ganska mycket. Och vi har en hel tvättkorg full med olika tvätt. Så jag ska sortera det och lägga in det. Det är så jävla tråkigt. Jag hatar att sortera tvätt. Så detta är mina städgrejer. Vi har mikrofiberdukar. Och sen har vi såna här till golvmoppen. Så de ska tillbaka till sin plats. Så här inne. Lägger golvmopparna där. Och mikrofiberdukarna där. Sen så har vi handdukarna. Och jag ska faktiskt hänga dem här istället för de vita. För jag har köpt en ny rengöring till mitt ansikte. För akne och den bleker allting som man tar på. Så då tänker jag att det är bättre att ha de här vita handdukarna här, så förstör jag inte de andra. Sen det som är kvar här, det är mina ansiktshanddukar och såna här sminkborttagningsgrejer. Så de här ska in på toaletten där borta. Så dessa här lägger jag bara här. Och sen så ska jag vika in handdukarna i denna. Så, här har vi alla handdukar. Alla fick plats förutom en. Men jag tycker det är så fint att ha dem så här i en sån här liten söt korg. Jag ska faktiskt ta och planera lite mat. Vi ska handla imorgon. Eller jag ska. Och jag tänkte att jag ska cykla och handla. Och då kan jag inte handla så här jättemycket grejer. Jag kommer ha en ryggsäck, det får inte plats jättemycket grejer. Och sen så har jag ju min cykelkorg. Och där får jag inte plats jättemycket grejer. Så vi ska även handla idag. Ikväll ska vi gå till ICA Maxi och så ska vi handla lite små grejer. För då kan vi båda ha varsin ryggsäck. Så jag ska planera vad vi ska ha och så delar jag upp inhandlingen av maten i två omgångar. Jag vill försöka undvika att använda bilen. Ett, onödigt att köra när man kan gå eller cykla. Två, vi har en jättebra parkeringsplats. Jag vill gärna behålla den. Vi har så här 7 dygns parkering utanför. Så om man kan stå där i 7 dygn så är det ju väldigt bra. Vi behöver köpa en ny sån här kattspade till kattlådan. För Sebbe tog ju sönder den. Jag tog ju upp i kattlådan igår och jag fick typ använda händerna. För att den är så himla sönder. Så jag tror de har det på ICA Maxi. Sen så måste vi köpa en sån här, ni vet, sån här slask up. Eller vad det heter, sån här plastbit som man kan ta upp skit ur vasken med. Så att man slipper ta hushållspapper när man ska ta upp det. En sån har vi inte och det måste vi ha. Jag tänker att vi ska göra, vad heter det, kålpudding nästa vecka. Så
Och till det så kommer vi behöva formbar färs. Jag använder det alltid när jag gör kålpudding. Och det blir jättebra och det blir ju mer en så här konsistens som sitter ihop. För om man använder annan vegofärs så bara allting bara ramlar samman liksom. Men med den formbara färsen så liksom håller det sig ihop som på en kålpudding med kött. Vi behöver köpa i mat, både till att göra sås och ha i kålpuddingen. Kål har vi, för jag har fryst in, skurit upp och fryst in. Så det tänker jag att vi ska köpa på ICA, för jag är lite osäker. De har inte i mat på Lidl i alla fall. Och de har heller, jag vet inte, jag är osäker på om de har formbar färs på Lidl. Så jag tänker att det köper vi på Maxi. Så ska vi även köpa teriyakisås, för jag tycker den från ICAs egna märke är goda. Så vi köpte en från Coop nu senast, och det var den jag använde idag när jag gjorde nudlarna. Men jag tycker den var för söt. Jag måste köpa någonting för att göra frukost. Alltså jag tänkte prova ett recept som jag har kommit på i mitt huvud på havregrynsgröt. Jag hatar havregrynsgröt, men jag vill försöka lära mig att äta det. För att det är den billigaste frukosten man kan komma undan med. Så jag skulle verkligen vilja lära mig att äta havregrynsgröt. Men jag tycker konsistensen är så äcklig. Det är det som är det jobbiga, det är konsistensen på det. Men jag tänkte om man... Vad är det? What the fuck you also? Alltså alla i det här hemmet är så jävla jobbiga. Flytta. Ni får så jävla mycket liv. Men jag tänker om man gör så här, om man tar havregrynet och mixar det typ i mixer så att det blir lite som ett mjöl. Då kanske inte konsistensen blir lika äcklig, så jag ska testa det. Så då behöver vi egentligen inte köpa några frukostgrejer för att jag vill hålla på med det. Det är ju en tredje maträtt. Alltså jag kommer inte på någonting nu. Väldigt fantasilös. Men jag tänker, vi provar att mixa havregryn. För jag vet inte riktigt om det funkar i mixen eller inte. Om det blir en god konsistens så kommer den här gröten bli asgod. Det kommer smaka som en kaka. Här är min mixer. Jag vet inte, jag är ganska osäker på om det här kommer funka eller inte. Sen så har vi en jäkla massa havregryn. Typ en portion havregrynsgröt är ju typ en deciliter. Så jag vet inte. Jag provar att göra typ 4 deciliter. Oj. Alltså jag tänker att om man mixar det och får en lite finare konsistens så blir det inte så här jävla mycket slimiga, äckliga bitar. Så jag tänker att jag häller över det i en sån här liten skål. Så nu så har jag det här lilla havregrynsmjölet, så får jag experimentera kanske imorgon eller någon annan dag när jag ska ha frukost. Så får vi se hur det går, om det blir gott eller inte. Jag lovar att jag kommer dela med mig av ett recept om det här blir gott. Just det, vi får ju mat. Du ska åka iväg ju. Ja, snälla. Just det! Då kan vi inte ha så mycket mat. Nej, för jag åker på onsdag. Ja, och sen så på lördag får vi ju, ska vi ju bort och äta mat. Ja. Ja, men då så behöver vi bara... Då behöver vi bara ingen att äta något skit. Det är riktigt så. Aj! Ska du fritera kvitsen eller? Det är jävla mycket olja av. Idag så blir det en sån här riktig, vi slänger ihop vad vi kan hitta middag. Så lite nudlar med grönsaker och en schnitzel, vegoschnitzel till. Ska du hjälpa mig att ställa mig? Oj, jag har inte satt in den ordentligt. Har den funkat då ändå? Ja, nej. Luktar det gott? Ja. Alltså vi har så mycket sopor. Jag har hällt över all kartong i den lådan. Och sen så har jag hällt över plast i den lådan. Så vi kan bära ner de här och sortera. Sen har vi en med restavfall. Vi har mer kartong där inne.
Men alltså vi kommer inte kunna ta allting på en gång, så vi får ta lite imorgon. Vi hade verkligen behövt gå och slänga det här bland soporna för flera dagar sedan. Men vi har varit väldigt lata och inte orkat. Sebbe, du satte ju inte in i diskmaskinen. Va? Du satte ju inte in i diskmaskinen. Jo, ja. Ja, men här är en massa andra saker som ska diskas. Får det plats då? Vilket har varit plats? Jag har massor med grejer. Bestick, eller kniven och det och skärbrädan. Men vi ska försöka ta så mycket sopor som vi kan. Men det här tyckte jag var lite svårt. Använda lådorna som ändå skulle slängas och så. Kan man bära dem där lite? Nej. Där är lite glas och sånt där också. Ja, vi får ta lite barn också. Nu blir det en ICA Maxi-haul. Vi köpte toapapper. Den här fick jag gå och bära hem. Kanske ska klara mig först innan jag börjar filma. Vi köpte såna här flingor. Det är ju Sebbes favoritflingor. Det är det enda han äter till frukost. Och sen så har han sån här vaniljyoghurt till. Vi köpte frånbarfärs till kolpuddingen. Ja, jag såg nu när jag öppnade frysen. Vi har sån här asgod glass i frysen. Jag tror jag ska äta det sen. Vi köpte soja för den tog slut nu när jag lagar mat. Och det är en sån grej som jag alltid har hemma för det. Det använder jag i typ allt. Vi kom ju på det att vi Sebbe ska inte vara hemma några dagar. Sen ska vi iväg så vi behövde inte alls så många maträtter som vi tänkte att vi behövde från början, så vi det blir bara två maträtter. Och vi köpte sånt här Marabou pepparkaka. Alltså det här är det godaste Marabou-chokladet. Inget är godare än det här. Vi hittade en sån här kattspade. Dock var den här lite konstig, den var ganska liten, men jag åt to do, vi är i behov av en. Och sen en sån här slaskrensare. Äntligen! Alltså jag har behövt en sån här i flera år. Och nu äntligen köpte vi en. Åh, jag hittade Fun Lighten som jag tycker är så himla god. Den här. Fun Light Cloudy Apple. Alltså den här är så god. Den senaste gången jag handlade Fun Light så handlade jag på Lidl. Och de hade inte den där, så då köpte jag en annan. Den har också varit god. Pink Lemonade tror jag det var. Men alltså den slår inte den här, för den här är... Alltså den är så god. Sen så köpte vi två stycken i mat. Och sen Icas egna teriyakisås, för den här är godast tycker jag. Och det var allting vi köpte. Sen imorgon så ska jag köpa nudlar, potatis och i kaffe. Alltså jag hittar typ så här inget bra ställe på att sätta mig ner och filma nu när det är så här mörkt. För här är inga bra lampor och det är mörkt överallt. Men jag tänkte i alla fall ta en dagens fråga. Hur skaffar jag mig en hudvårdsrutin? Jag är ju liksom inte utbildad i något sånt här. Jag är inte hudterapeut. Jag är inte hudläkare. Men jag har ju några så här små tips. Om man är liksom total nybörjare så tycker jag ju inte att man ska börja med att använda massa liksom så aktiva ingredienser som man liksom inte vet vad det är för någonting. Så om man är nybörjare så tycker jag att på morgonen så kan man ju börja med en återfuktande rengöring. En dagkräm, och om man vill använda kanske ett serum, någonting återfuktande. Serumet innan dagkrämen då. Och sen SPF. SPF är det viktigaste. Det är liksom ingen mening med att spendera massa pengar på dyra serum och hudkrämer och bla bla bla. Om man inte använder SPF så förstörs ju liksom ändå allting man försöker rädda med hud. Jag kommer att länka lite videos och Instagram-konton och sånt här som jag tycker är bra, där jag lär mig väldigt mycket. Och jag kommer länka en video nere i beskrivningen som förklarar jättebra varför
man ska använda SPF. För jag har varit en sån här person innan som alltid har solat, vill alltid vara jättebrun. Aldrig har använt solskydd liksom för att jag inte bränner mig. Det är jätteviktigt med SPF. Och jag solar ju inte och sånt här längre, för så fort din hud ändrar färg så har du en solskada. Hudcancer är jätteallvarligt. Om man vill hålla sig ung och slippa rynkor så är solen heller inte en bra idé. Och sen till kvällen då kanske en oljerengöring ska jag ju. Och sen en vattenbaserad rengöring efter det. Jag tycker det är viktigt att dubbelrengöra på kvällen. För att verkligen få huden ren och ta, lösa upp SPF och lösa upp smink om man använder det. Och sen då kanske använda något serum som passar ens hud och en lite fetare kräm på kvällen tycker jag om att köra med. Och det är så här jättebasic. Man behöver inte ens använda något serum om man inte känner att man kanske riktigt vet vad man ska köpa. Men det kommer man liksom långt på om man inte vet vad man gör. Sen så kan man ju introducera massa olika aktiva ämnen beroende på vad man har för hudtyp. Man kan ju ha normal hy, man kan ha fet hy, man kan ha kombinerad hy. Och sen beroende på vad man nu har för hudtyp så kan man ju ha olika hudbesvär. Som jag har ju kombinerad hy. Jag är fet på vissa ställen, torr på vissa ställen, men sen så har jag ju även aknebenägen hy. Det är lite det jag försöker jobba på. Så det är ju också en sak man får ta reda på, vad man har för hudtyp och vad man kanske har för hudbesvär. Och det kanske kan vara svårt att göra själv. Och då kan man ju kanske besöka någon hudterapeut eller något sånt som kan liksom gå igenom med en vad man har för hudtyp. Man kan ha något hudbesvär som man inte alls tror att man har. Men ja, det är i alla fall mitt tips att börja lätt med lätta produkter. Det finns många budgetprodukter. La Roche-Posay. jag vet inte hur man uttalar det. De har jättebra produkter. Det är verkligen ett sånt här märke som är bra för nybörjare. Och där finns mycket milda produkter som man kan börja med. CeraVe har också mycket bra produkter och det är också ett ganska budgetmärke. Sen så finns det ju de olika apoteken har ju olika egna hudvårdsmärke som också hade funkat bra liksom. Men jag tror ju verkligen på det här att man börjar försiktigt och med milda produkter, för man vill heller inte liksom börja med att bara kläta på sig en massa saker som man liksom inte vet vad det är och vad det gör, för då kan det ju till och med bli sämre och man kan få mycket problem med sin hud. Till exempel om man överexfolierar. Det har jag gjort och det är inte kul. Men som sagt, jag kommer länka i beskrivningen Instagramkonto som jag har lärt mig jättemycket på. Och då kan man kolla på deras stories och inlägg och sånt som de har skrivit. Och så kommer jag länka den här videon om SPF. Och sen så kommer jag länka lite olika YouTube-kanaler som jag tycker är hjälpsamma, där man kan lära sig mycket. Men de som jag tittar på och följer på Instagram, det är ju personer som jag liksom litar på och som jag känner att jag kan tro på det de skriver. Men sen så är självklart liksom hudvård väldigt individuellt, vad som funkar för en. Har man någonting som funkar så fortsätt med det. Men jag kommer länka det ner i beskrivningen. För som sagt, jag själv är inte utbildad och kan liksom inte ge specifika tips till någon, för att jag vet inte. Jag vet ju bara vad som funkar och inte funkar för min hud. Alltså kolla på Selma. Ska du gå och lägga dig nu, Selma? Är inte det lite tidigt? Jag tänkte inte gå och lägga mig. Siri öppnade själv de här skåpen här bak. Och så, alltså dörren är ganska tunga. Så gick hon in där. Och så slog ju dörren igen. Och hon hade inte hunnit få in hela svansen. Så hon klämde sin svans. Så det var faktiskt jättesyn om henne. Jag sa ju innan att jag nog ville ha glass. Så jag ska ta lite av glassen. Och alltså den här glassen är så god. Den här kan ni köpa på Lidl. Så här ser den ut. Salted caramel. Alltså den är så god. Kolla här. Och så är det typ så här små karamellbitar i glassen. Ni kan se här. Det är sådana små karamellbitar. Alltså den är så god. Jag dör.
Nu är klockan faktiskt nästan 10, så jag ska faktiskt sätta mig och spela in den sista delen av min TikTok. Så att den blir färdig och så att jag kan tvätta av mitt smink och göra min huvudvårdsrutin. Nu är klockan 10 och jag ska alldeles strax ta bort mitt smink. Jag får alltid en liten kompis när jag duschar. Selma är väldigt intresserad av duschen. Jag ska säga nu om hur enkel mascaran är att få av. För den från Sensai, den går inte alls av med olja. Men det verkar den här göra faktiskt. Jag fick nästan av allt med bara oljan. Har jag någon mascara kvar? Nej. Allt gick av. Jag köpte faktiskt en ny ansiktsrengöring idag. För att jag... Alltså jag har jättemycket problem med finnar just nu. Så det är väl något hormonellt skit. Och jag köpte så här Baciron rengöringskräm. För att jag har testat Baciron kräm och jag tål inte det överhuvudtaget. Det kliade så mycket, hela mitt ansikte svullnade upp och jag var illröd. Men det är ju lite mildare när det bara är rengöring, för då tar man ju på det så här, låter det sitta några minuter sen håller jag av det. Så jag ska testa det ett tag och se om det blir bättre, för att jag är lite trött på att hela tiden få massa finnar. För varenda gång jag får en finne, det kvittar om jag pillar på den eller inte. Som den här, jag har inte pillat på den här. Inte klämt den eller någonting, men det blir ändå ett jättestort ärr. Och det är lite jobbigt att hela tiden få nya ärr. Jag såg i min bullet journal att jag inte har använt exfoliering på typ 2 veckor. Så jag tänkte att jag ska köra på det nu ikväll. Jag använder den här. Det är ett litet sånt här prov som jag har fått i... en Look Fantastic box en gång. Och jag har använt den här en gång innan och jag tyckte den funkade väldigt bra. Vi kör den idag också. Lämna på ansiktet upp till 15 minuter, så då tänker jag att jag tar 10. Så hudvården är på. Jag körde faktiskt med nattmask idag. I köket. Alltså kolla här. Åh, jag orkar inte. Kanske tar det imorgon. Alltså jag brukar inte göra min hudvård och sånt så här sent. Utan jag försöker ju ligga i sängen med den här tiden. Men idag blev det ju så för att jag ville ha på mascaran extra länge. Bara för att se hur bra den höll. Ska släcka här. Gud vad mörkt. Det är onödigt att ha lampor tända i rum där man ändå inte är. Det blir verkligen alltså beckmörkt. Jag har ett ljus tänt där, jag vet det. Men det kommer snart... oj. Det kommer snart brinna ut. Och ta slut, så jag låter det. Tills du har gjort det. Jag ska ta mig in kroppen också. Jag har klippt upp den här bodylotionen från Lidl. Alltså... gör det med era produkter. Det är så mycket kvar. Alltså bara kolla här. Och den här har jag använt i flera dagar sedan jag klippte upp den. Och det är ändå mycket kvar. Selma har ju fått för sig på den senaste tiden att hon blir ensam under nätterna. Och istället för att liksom hoppa upp till oss i sängen där vi ligger och sover och liksom myser med oss. Så sitter hon och vrålar i lägenheten. Alltså hon gallskriker. Och vi har ju gjort så att vi, så fort det har hänt har ju någon av oss gått upp och liksom kollat vad det är. Om hon har ont någonstans eller något sånt här. Men nej, hon vill bara mysa och leka. Och så bär vi henne tillbaks till sängen och så somnar hon hos oss. Och sen så kan hon sätta sig och skrika någon timme senare. Så det är ett litet problem vi har just nu. Vi vet inte riktigt varför hon gör så. Eller jo, det vet vi ju. Hon vill ha uppmärksamhet. Men det är lite störigt att hon vill ha det liksom mitt i natten. Och så har vi testat nu några
nätter att vi inte går upp och tar henne. För att hon typ så här lär sig att om hon skriker så kommer vi. Och det kanske inte är så bra. Jag vet inte vad som är bäst att göra. Men i natt så har hon inte skrikit överhuvudtaget. Hon har bara legat och sovit hos oss. Så jag vet inte. Hon kanske... Ja, hon får såna idéer ibland. Det är en väldigt speciell katt vi har. Sen med minst sagt jobbig. Minst sagt. Hon försöker döda mig om nätterna också. Hon lägger sig på mitt ansikte över min mun. Och så vaknar jag av att jag inte kan andas. Men hon är så mysig ändå, för hon ligger ju mellan oss och sover. Och så. Hon är så söt. Alltså hon är ju som en liten bebis. Hon använder huvudkudde och så ligger hon där och är jättegullig och jättemysig. Och... Nu ska jag gå och lägga mig i sängen. Det får vara slutet på vloggen. Jag hoppas att ni har tyckt om den här vloggen. Glöm inte att prenumerera så ni inte missar sista delen av vloggveckan. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa video. Hejdå!